Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalender. Idag ska vi öppna den första utav fem ifrån Youthlis, eller så kallad Nordic Feel, Eleven etc. Samma koncern, deras kalender. De har fem stycken i år. Och det här är den första. Det här är Skincare Pro. Den kostar 1299. Den här finns, alltså alla finns, alla fem finns att köpa på hemsidan, men det är bara den här som finns i lager nu. De andra kommer att skickas efter, jag tror att det var den 24 oktober, så de kommer, no worries. Men jag tänker, vi väntar inte på den här. Den är så fin, det här är en helt perfekt necessär. Den är väldigt väldigt tung och jag gissar, jag har inte öppnat den här än, jag gissar bara ja, att det är såna här små pungar i som Nordic Feel har haft tidigare året. Så jag är skittaggad på att öppna den här. Skincare Pro alltså, 1299 kronor. Jag lämnar en reklamlänk till den här och de andra fyra eller tre, nej de är väl fem sammanlagt om jag inte missminner mig, här under videon. Och som sagt, de går att köpa redan nu om ni är sugna, men annars så kommer videor så fort de har börjat skickats ut. Nu ska vi öppna, första luckan är här, alltså jag är taggad. Någonting som heter Skincare Pro, 1300 kronor, det är mycket pengar. Jag hoppas ändå att den är bra. Jag är så jävla taggad. Låt oss öppna lucka nummer ett i Skincare Pro. Hur många gånger kan man säga Skincare Pro? I första så har vi från Dr. Babur, som är, jag tror att det är liksom det lite mer professionella delen utav Babur, men jag är osäker. Det är i alla fall deras hyaluronkräm, 15 ml, 24 timmar moisture, depot effekt, hyaluronic acid, peptider. Ja, en återfuktande kräm från Babur. Babur brukar vara med i mycket kalendrar. Fullkomligt rimligt. It's a very nice item to have. Så Babur 15 ml. Jag hoppas att det är den här typen av märken vi kommer få. Lyx, där är 3, 5, 4, allt utom 2 som jag vill ha, 2, någonting här luktar gott, vi ska se, Skincare Pro alltså, i lucka nummer 2, där har vi Indie Beauty som ni vet att jag älskar. Jag har redan öppnat Indie Beautys adventskalender på min YouTube-kanal, för de har en egen i år, sjukt bra. Det här är en av Indie Beautys bästa produkter tycker jag. Och det är deras antioxidant cleansing balm. Det är alltså ett, först är det som ett tjockare balm. Och sen så smälter det i kontakt med huden till en olja. Som löser upp smink, solskydd, hudvård, alltså smuts, you name it. Och den här är jättebra. Det gör mig jätteglad att det här är i fullstorlek också i kalendern. Jag tror att det är jättemånga av er som kommer att tycka om den. Väldigt bra. Det här börjar ju i alla fall, gott i alla fall. I alla fall. Lucka nummer 3, här är också något stort. Det här är nog en duschprodukt skulle jag tro. Tror att det är den här som luktar gott. Oh, från Human plus Kind så har vi fått deras Revitalizing Body Wash i orange. Suitable for sensitive skin. Den luktar jävligt gott. Alltså jävligt gott luktar den. We're Irish. Jag har testat någonting från det här märket tidigare. Jag är ganska säker på att det här märket har varit med ett år på DC Beauty Expo som jag brukar gå på varje januari, är det? Mm. Kul! Fullstorlek dusch, wash, ärligt talat, bra utfyllnadsprodukt. Vi går alla igenom mycket, mycket duschprodukter antar jag. Jag gör i alla fall det. Lucka nummer 4. Där har vi någonting som ni alltid brukar bli glada över att få. Jag tycker det är lite uttjatat, lite tråkigt. Men det här är James Reed i märket. Och det är deras Express Glow 20 Facial Tan Serum. Det är ett SPF, förlåt. Det är ett vitamin C serum till ansiktet med brun utan sol effekt. Eller ett brun utan sol serum till ansiktet med vitamin C effekt, hur man än vill lägga fram det. Det här är ganska bra storlek, 25 ml. Det är ändå, behöver inte super mycket av den här, den är ganska dryg och den är trevlig. Den är väldigt mjuk och färgen blir väldigt enkelt jämn och så. Så det är inte en helt dålig produkt. Jag bara, den här har jag sett i tusentals kalendrar genom år. Jag vet inte hur många jag har tagit emot, så I'm not sure. Men James Reeds brun utan sol serum. Lucka nummer 5. Nej men. Antingen så har det blivit fel i min, eller så kör de en sån där grej som inte jag tycker om. Vi har fått likadana i lucka 4 och 5. Very weird. Vet inte hur jag känner över det faktiskt. Det kan ju inte vara med flit eller?
Kan vi det? Kanske med flit, kanske inte med flit, men två luckor i rad i alla fall, 25 ml av den här brun utan solen är från James Reed. Inte superkul tycker jag. But that's fine. I lucka nummer 6 så har vi fått ut den. Åh nej, vad tråkigt. En sån här porklämmare. Jag vet, ett sånt här verktyg som man klämmer ut porer med. Väldigt stor risk att du får ärr och skadar din hud. Men jag vet att det finns många som älskar och lever för de här. I'm not sure alltså. Sorry, not sorry. I lucka nummer 7 så är det... Nej men gud. Ja okej, okay. Det var en annan. Gud, jag trodde det var samma igen. Åh gud, vilken stress. Nu tänkte jag, nej nu jävlar har Nordic Feel. Eller, ja, jag säger Nordic Feel, men jag menar hela Youthly, för den går att köpa. Nu trodde jag de hade fluffat upp. Men vi fick ju då body washen. Och nu har vi också fått soufflén. Så fullstorlek kroppskräm i samma serie. Vegan cruelty free, natural derived. Luktar som en dröm. Ska vara en light och fluffy body soufflé. Super moisturized. Jag älskar kroppskrämer, så jag är inte arg över det. Alltså faktiskt, 8 har vi där. 9, var det där 7 eller? Ja det var det. Behöver jag inte leta längre. Jag bara, här är sminkservetter. Jag vet inte vad det är jag har hemma i en skincare pro. Det är från Sense of Beauty som är typ deras egna, tror jag. Accessoar. Grej i kalendern. Och det är vegan makeup cleansing wipes. Jag är inget big fan av makeup wipes. Och ingen som kallar sig själv ett skincare pro kommer att vara det heller. Och det säger jag med all kärlek som jag vill. Det finns absolut en tid och en plats för makeup wipes. Men för någon som gillar hudvård, uppskattar hudvård, så är liksom inte wipes en grej. Det är väldigt simpelt, det är lätt att använda, men det är, it's not the vibe, så att säga. Så, nej. Tack. Men, okej. Okay. I'm fine with that. 9. Jag vet inte vad jag känner över det här. 9 luckor. Ja. I, åh, nej! Nu blir jag typ arg. Det här är microneedle roller system. Det här är alltså en microneedler som man ska rulla på huden och punktera huden. Under inga som helst omständigheter ska ni göra det här hemma. Varenda utbildad person med relevant utbildning som inte är dum i huvudet kommer att säga att det är det sämsta ni kan göra för eran hud hemma. Att punktera huden utan att förstå hur huden funkar, utan att kunna hålla sterila, inte bara rena utan sterila, liksom, ja, men en steril yta här hemma är gjort för att skada din hud. Den enda personen som någonsin borde använda nålar på sin hud, det är en utbildad person i en... På en salong med sterila verktyg. Det är liksom inte never, ever nåla hemma. Väldigt hemskt att de har lagt i det. Det finns också massa andra saker som har med skin rolling som är problematiskt. Det spelar ingen roll om det står att det är 3 mm till exempel. Du har ingen aning om vilket tryck du ska ha. Du går över samma yta flera gånger för att du inte är utbildad i liksom hur du ska flytta. Ah, fy fan, för så mycket hemska grejer. Och om ni inte tror mig, det här är ingenting som bara, åh, jag tycker inte att det här är nice. Alltså, googla skräckhistoria på skin rollers på nätet. Det är allt ni behöver veta. Jag är typ inte sugen på att öppna den här längre, för jag kan inte alls med gott samvete rekommendera den här kalendern. Nada. 9 var det där i alla fall. Låt oss öppna nummer 10. Jag är ju sjuk, om ni undrar. Men någon måste ju öppna adventskalendrarna, så ni får bara finna er vid snörvlandet och snurrlandet. I nästa så har vi fått en liten mini ifrån Dr. Brandt. Och det här är deras microdermabrasion som är deras exfoliering. Alltså jag har testat en del från Dr. Brandt, men jag tror att de har gått igenom en ganska stor rebrand. Så jag vet inte om jag kan uttala mig så jättemycket vad jag tycker. Men det är en fysisk exfoliering i en ganska liten storlek. Om jag får vara
Nej, gå, alltså fan vad negativ jag blev av den där jävla microneedle rollern. I don't like that at all. I lucka nummer 11. Fan, kalendrarna såg ju så jävla lyxiga ut i år. Och jag tänkte, nu du. Det är nu Nordic Feel och Youthly gör årets bästa kalendrar. I think the fuck not, I'm sorry. Ifrån Holika Holika så har vi fått deras Good Ceramide Cream. Super Ceramide Cream. Och den här är jättebra. Jag har använt den förut, jag har använt den i full storlek. Holika Holika är ett K-beauty-märke som är lite mer typ... lite stort i västvärlden liksom. De kom ganska tidigt med mycket roliga sheetmasker och roliga bubbelgrejer och lalala. Och den här ceramidkrämen är skithärlig. Hur stor är den? 20 mil. Bra storlek. Inte full storlek, men bra storlek. Oh, jag är livet för de här som inte är som krämer och så. Oh. I lucka nummer 11 så har vi fått deras Sense of Youthly då, eller Youthy kanske man säger. Som är då deras, jag gissar att det är Sense of Beauty, fast de håller på att rebranda till Sense of Youthy som är då deras moderföretag. Det här är såna här, jag ska visa, jag ska bara ta av plasten. Det lär ju prassla en del och då blir ni tokiga på mig. Ska vi se här, det är alltså supergulliga verkligen. Det är små vattenkulor så här som man då ska massera huden med. Jag har ett par sedan tidigare som jag tycker mycket om. Rolig grej, ja. Men vi är på ganska djupt vatten när vi kommer till den här kalendern. Jag vet inte riktigt hur vi ska komma in att den här är värd 1300 kronor från våra egna pengar. Om jag ska vara ärlig. Men jag ska försöka hålla modet uppe, hörni. Så vi slipper att gråta. 13 är vi på, eller? Roligt, men inte mer än så. Bättre än en nagelfil, liksom. Där har vi från Clarins deras Gentle Renewing Cleansing Mousse. Jag har öppnat den, jag vet inte vilken ordning kalendrarna kommer här nu. För att jag har filmat så himla mycket idag. Men jag har öppnat Clarins julkalender, så det kommer jättemycket åsikter om Clarins produkter. Jag tycker generellt väldigt mycket om dem. Och det här är ju en ganska käck storlek ändå, måste jag säga. Den är trevlig. Absolut en bra rengöring. 14 eller? Hur hinner jag glömma bort på en och en halv minut? I lucka nummer 14. Skincare Pro heter den här. Jag vill bara... alltså jag älskar Nivea. Jag tycker Nivea gör jättebra produkter. Jag har även öppnat Nivea så den ska lända. Jag vet inte om den kommer upp innan den här eller efter den här. Grejen med Nivea är ju att ingenting som Nivea gör skriker ju Skincare Pro direkt. Men populära grejer av en anledning. Priset, kvaliteten, alla såna grejer. Jag vet inte fan, vi är på 15, vi är alltså långt över hälften. Och än så länge så är jag bara ett stort frågetecken, alltså jag fattar ingenting. I den så är det faktiskt en av mina favoritprodukter från Filorga. Och det är deras Oxygen Glow Mask. Jag brukar säga det, jag har sagt det förut, jag kommer säga det igen säkerligen. Jag tycker väldigt mycket om Filorga. Mina favoritserier är Time Filler och Oxygen Glow-serien. Och masken är jättetrevlig. Väldigt, väldigt lustiggivande utan att vara fet på huden överhuvudtaget. Jag gillar den, plenty, och det är en helt ok storlek, 15 mil. Det får jag ändå säga. Speciellt för att Filorga är ganska lyxigt liksom, ganska dyrt så. Vi ska se här, 17, 16, det här är någon typ av mist tror jag. Ska se här. Ifrån Catrice faktiskt, jag visste inte att de hade Catrice på Nordic Feel slash alla de här andra. Men ifrån Catrice Cosmetics i alla fall så är det deras Happy Mood Mist. Och det är with ginger water, orange oil och rosemary oil. Body och face mist. Jag kommer inte gilla den här, så jag vet inte, jag ska inte spruta med den. Nej, vet fan alltså. Hörrni, jag vet inte vad jag ska säga. Jag gick in med det här och var så jävla taggad, nu är jag inte det längre. I 17 så har vi fått också ifrån Comfort Zone deras en mask då också. Och det är deras Sublime Skin Lift Mask. Jag tycker jättemycket om Comfort Zone, jag tycker att de gör väldigt mycket bra produkter. Det är inte ett märke där jag har testat majoriteten av grejerna, men det jag har testat har varit väldigt fin kvalitet, väldigt bra. Så ja, helt ok. Det är dock en ganska liten storlek, 10 mil. Alltså, inte jätteliten, men alltså du gör en, två tester kanske. Eller så. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Var det där 17? Ja, då tar vi 18.
Det här känns som ett läppstift, men det kan ju inte vara i Skincare Pro, eller? Om det snälla inte. Oh. Snälla inte. Nej då. Nej, ändå bättre. Det är nagellack, det är på skoja. Ifrån Isadora så har vi fått deras Wonder Oil Nail och Cuticle Oil. Och det är väl egentligen inte en så jättedålig grej. Det är ju ändå så här väldigt vårdande för kroppen och så. Jag använder olja varje dag, jag har byggda naglar. Jag har använt olja även när jag inte har byggda naglar. Väldigt bra grej. Jag har faktiskt inte testat Isadoras Wonder Oil. Så det kanske jag ska göra. Men jag vet fan, jag tror inte ni kommer vara så nöjda med den här. Lova mig att ni lämnar alla era tankar här nedanför. Jag vill bara veta om jag har börjat bli knäpp nu. Eller om det är den här som inte är så bra, hörni. Berätta för mig, snälla. I lucka nummer 19, snälla återhämta dig nu. Jag vill så gärna älska dig, lilla kalendern. I nästa. Oh. Jag förstår inte namnet! Hur heter den här kalendern Skincare Pro? Jag förstår liksom inte. Det här är Hawaiian Tropical, eller Tropic Satin Protection. Det är SPF 15. What is it going to do? Jag kan inte titta på solen med SPF 15 på. Ge mig i alla fall SPF 30 så jag har någonting att smeta på med. 20, är det 20 nu? Jajamän, gud nu har jag helt slagit över här. Det här går inte mer. En sheetmask från Foreo. Det är deras acai berry. Den är helt okej. Jag har några här hemma. I like it fine. Det är ingenting speciellt, men den är väl okej. Kul med en sheetmask dock. Jag gillar ju sheetmaskar väldigt mycket. Så att för mig är det en rolig lucka. Faktiskt. 21. Åh, vad fan är det här nu då? Nu har all min hövlighet runnit ut. En gua sha, hur många vi, är det någon som vill räkna, vi är 50 någonting kalendrar inne. Hur många gua sha har vi fått den här kalendersäsongen? Det här är verkligen årets kalendergrej. Jag tror att jag har fått 7 eller något. Gua sha. Med det sagt, jag tycker jättemycket om, jag vet inte hur man får in den här hemma. Jag tycker jättemycket om gua sha, men jag behöver inte 7 stycken. Men sen, en normal person öppnar ju inte heller 100 adventskalendrar. Så ändå helt okej, roligt. Men alltså, det är också lite så här. Det är väldigt mycket verktyg för en skincare pro. Give me some actual stuff. You know? 22. Vi har fått en sminkborste då. Från Sense of Beauty. Som i och för sig ser skitfin ut. Och den känns asfin. Nej, jag vet fan om den gör förresten. Bra plastig, men jag tycker att den ser fin ut. Sense of Beauty, som sagt, som är då deras egna. Hur den här kalendern får heta det den gör, jävla tjat på mig. Och så, det är en jävla frågetecken. Så är det med det. 23, vi har 2 luckor kvar. Jag har tappat all typ av förstånd nu. Framöver. I 20... Vad fan hette det? 23. Så har vi fått Peter Thomas Roth, deras egentligen primer. Jag vet inte varför den här är i en skincare pro. Jag blir jätteirriterad. Det här är i alla fall 24K Gold Pure Luxury Lift och Firm Prism Cream. Som är typ en lystgivande primer. Den är fenomenal. Den är så bra. Ganska liten storlek, 14 mil. Men det är en bra storlek för en primer. Den är väldigt, väldigt dryg och den är väldigt, väldigt dyr. Så jag gillar den här luckan. Det här är nog min favoritlucka, tror jag, i hela kalendern. Inte för att det var så svårt, om jag ska vara brutally honest, but sure. Och här är något, det är något lite 24 luckan, vad är det? Jag kan inte filma mer idag nu. Den här dagen, i sista luckan då, så har vi från Loelle deras Rashsol Clay Multipurpose Volcanic Clay for the Face, Body och Hair. I en sån här liten... Åh, herregud. Det här måste ju vara... vi har en liten instruktionsbok här också. Count the days to Christmas in style. This calendar. No thank you. Här står det då exakt vad som är i. Och vad de gör. Alltså jag tror inte ens, alltså jag fattar ju att det säkert är så. Jag tror, jag hade inte ens betalat 500 spänn för den här, tror jag.
Jag är ledsen alltså, men den här är skitdålig. Jag hoppas verkligen att Nordic Feel, UC, whatever, jag säger Nordic Feel, släpper en, att någon av de andra fyra är bättre. För om det är det här ni betalar 1299 kronor för, då kommer ni bli fett besvikna i december. Och det, that's on period. Den här är inte bra, jag är ledsen. Jag är verkligen det. Jag har så höga förväntningar på de andra fyra, men tyvärr så bådar inte det här jättegott, if I'm gonna be totally honest. Men jag kanske är negativ. Lämna alla era kommentarer här nere, för tycker ni att det är bra? Det är ju slutändan därför vi öppnar dem. Älskar necessären, men där tog liksom lyckan slut. Så, ha! Tack för den här videon hörni. Glöm inte bort att prenumerera om ni inte redan gör det. Och sen så syns vi igen i min nästa video.